Lars med filmer då. Ja, slapp. Ja, det är jag filmar om bakåt. Så vad snackar du? Ja. Och sen gick det igår då. Ja. Det är sånt som så sprutt ser du, att en liten ung som sitter och hamrar på en spillemaskin. Så hoppas jag att hvis du kan ta så ta lyden väck, ska du få någon ord ut då? Ja. Men då måste du se på mig. Sprutt till sidan.